justering lådfront. Öppna luckan, lossa på barnspärr och ta bort täcklock. För justering upp och ner, använd den inre skruven. För att justera luckan i sidled, använd den yttre skruven. För att justera en lådfront inåt eller utåt kan du skruva på stagen som finns på lådans insida. Dra bak hylsan och skruva på stagen tills den är plan med lådan bredvid. Justering skåpslucka. För att skruva in eller ut luckan, använd den inre skruven. Och för att justera luckan i sidled, använd den yttre skruven.